Fan, sköljt av det Ja, ska jag jag väga får då. kolla det. Det är myra, det är myra. Fy fan. Nej, inte en gluttare. Men han laggar ju. Han teleporterar sig fram. Sa att de har laggat. Det är inte nordigt. Var det hög ping på den lobbyn när jag kollade? Nej, jag kollade inte. Lite. Han har häxa också. Fan. En ruin har. Spring inte med mig, vet du. Ta inte med dig myran hit, för helvete. Det värsta är man. Alltså, vi måste flytta den här så en jävla tiden eller någonting. Jag har fått, jag hade ska mot halvväg, så jag har fått typ 8 skills. Fel i 4 av dem. Låter de där skillsarna som möjligt? Låter de där skillsarna som möjligt? Nej, ja, jag vet. Ja, du hör ju dem lite, när du kommer nära dem så tror jag att du hör lite brett och brett. Jag tror han åker källare, det blir inte kul. Jag undrar hur mycket han har fått sura. Det kan väl till och med ha sin one-shot uppe för mig. Åh, det laggar. Ja. Fy fan vad det laggar. Han kanske är långt. Han kanske inte är så långt ifrån. Men vad fan löper du för? Stolle. Jag måste försöka rädda honom. Springa hela vägen hit. Idioten. Vi kör med ett lag idioter alltså. Saker och ting. Men recovera, kryp inte. För guden. Med ditt mål. Vad fan gör den här nere? Jag ser att ni håller på. Den som nu bara är värt att hålla på med generalkorn. Ja, det laggar alltså. Det här gamet är inte roligt. Det laggar något så gud förbannat gör. Är det att försöka rädda eller vad händer? Och så släpper han ner pärleten och då får jag flashlight save honom, alltså. Men när snubben går inte så hyla för han har bullat ut. Det här gamet är så laggigt, alltså det här gamet kan inte spela. Ingenting fungerar som det ska. Allting är bara en laggig jävla röra. Laggfest är vad det är. Ja, nej. Come, bitch. Det börjar gamet med att få igång en general till 75% och sen. Det har inte hänt ett skit. Var det du som fick igång den andra? Den första? Ja. En heter Paldir. Det var den som har gjort det.
du säger, men jag sitter på. Jag vet inte, ska jag gå för den? Säg bara förvarning när du ska rädda, så det kommer lagga ihop, så släpp inte knappt. Även hur läget är, ser du. Han står ju här nere. Jag tror den andra nej, jag tror de där två i primen har varit på var omkring varandra kvällen. De bara pumpar i sig. Lite han jagar båda två, så jag vet inte vad de här två håller på med. Nu är han på med här och in. Det är så laggigt. Sista även låta de där två göra vad fan de vill. Den här fortsätter gå längs vägen. Vad händer? Nej, vad här? Bara sätta igång den här jäveln här. Oh, han låter ju bara ligga. De får ligga alltså, vad fan. Han får ligga här. Det hinner rädda dem. Ja, han plockar upp. Ja, han går rädda dem. Jag tror han är död på kroken annars, så det är nog bäst att plocka ut. Hon tar mig till dig. Han är nästan färdig. Jag kan inte höra. Åh, oh, han är mitt på mig. Jag är dåligt att köra slag. Och det ska börja på namnet. Ja, den där generatorn är typ 99, så det är... Ska han stå och vakta den nu med? Han är här i kringen. Han är på mig. Det börjar rida av generatorn. Det är kul så mycket det laggar. Vad fan är det här? Det var inte roligt. Fy fan, jag bara tepade fram och tillbaka.